Det här är Nyhetsmorgon. Vi har ett litet dilemma. Till det Paula Eby har en halstablett i munnen som hon ska tugga färdigt innan hon är redo. Jag ser att du inte är riktigt redo än, så du får vila dig i form. God morgon, Henrik Fexeus. God morgon. Ja, skapade ett litet leende på dina läppar. Antingen gjorde du det för att du kände att jag måste, för det var så dålig inledning, eller bara rent naturligt. Men det kanske inte spelar någon roll. Nej, det gör inte det. Vilket är bra och härligt och roligt. Det är alltid skönt att le. Men vad är din, du har liksom någon slags grundteori här som du tänker lansera. Ja, och då är det så att det är ju inte min teori egentligen, men jag stötte på en massa forskning som sa att vi blir smarta av att vara glada. Vad man egentligen menar var att om vi har ett positivt mentalt tillstånd, så har man då visat i massa studier att då lär vi oss snabbare, vi är mer kreativa, vi är bättre på problemlösning, vi tänker rent mängdmässigt fler tankar när vi är ett positivt mentalt tillstånd än ett negativt eller ett neutralt. Och en förklaring till det skulle vara bland annat att när vi skrattar så får vi mer av ett ämne som heter serotonin i hjärnan. Serotonin fungerar som ett smörjmedel, så då går det bokstavligt talat lite fortare där uppe och sådär. Men, och det där låter ju bra, och man bara, hej toppen, härligt. Men grejen med de här sakerna är att, att jag hittade ingenstans hur mycket skillnad gör det egentligen och hur mycket måste man anstränga sig. Mm. För jag är ett väldigt stort fan av att lägga ner väldigt lite resurs och energi på ett väldigt stort resultat. Det gillar jag. Det är många med dig. så jag kände att jag måste kolla det där, för att jag visste faktiskt inte hur, om det här är någonting som går att använda eller inte. Mm. Så jag konstruerade ett litet test som vi ska titta på alldeles strax. Vad jag gjorde var att jag tog två grupper människor som båda fick samma uppgift. Och det var att här är munt papper, här är lite pennor. Ta varsitt papper och gör något. Men innan de fick göra det här så försatte jag dem i olika mentala tillstånd med bara en liten förändring för att se om det gav någon skillnad. Och den första gruppen, det var de vi kallar för kontrollgruppen. De fick, meningen var att de skulle vara neutrala, de skulle vara som vi är normalt. Så de fick se lite nyhetsinslag faktiskt. Och vi kan titta på bara den här gruppen när de tittar på sina inslag och vad de sen väljer att göra. Okej. Okay. Ja. Jag tror alltså att han hamnar i det som han... Men tycker du att det finns en större pragmatism idag, hur man hanterar det här, vad det fanns när du gjorde det här? Vad vill du veta? Vi ska göra det. Vad roligt. Ja, men har du sett bilderna? Ja. Det var ett nyhetsinslag, en intervju med Lars Vilks med anledning av... Det var ju Nyhetsmorgon. Från Charlie Hebdo och efterdyningarna där. Exakt. Så poängen med det var bara att de skulle vara neutrala eller kanske lite negativa till mig om det var dålig stämning i nyhetsinslaget. Och efter det så gjorde de det här. Det är två stycken solar och vatten, och sen är det en lite mer kreativ i ditt ansikte, men det är också en palm och lite sol. Mm. Och då ska man veta att det här, en sol och en strand, är i västvärlden den vanligaste teckningen folk gör. Man säger, gör någonting på det här pappret. Första folk ritade är en sol. Dessutom hade de här människorna precis innan diskuterat sina Thailand-semestrar. Så att det här är kanske det mest okreativa de hade kunnat göra. Och nu men det var ju fint och färgglatt. Det är fint. Jag menar inte att dissa dem. Jag bara menar att det här var inget liksom... Deras hjärna gick inte på högvarv, det vore synd att säga. Och så här är vi när vi är i vår vanliga vardag. Då gör vi det man kan förvänta sig. Då gör vi det. Mm. Vi tänker inte utanför boxen. Det låg ju saxar och grejer på bordet också. Som jag inte sa att de låg där, de bara fanns där. Men det använde ju inte dem. Ja, men bara det stod. Ja. Vad fick de för förutsättning? Vad sa du till dem? Ja, jag sa bara att ta varsitt papper och gör något. Här finns det pennor. Så. Okay, så jag ville se om de tänkte utanför boxen. Mm. Så det var första gruppen. Det här var inte förvånande. Sen kom vi till andra gruppen. De fick göra exakt samma sak. Mm. Men de fick först se... Jag ville höja deras serotoninivå så att jag ville att de skulle skratta lite. Så först fick de se ett klipp med Jim Carrey i 2 minuter. Och eftersom humor är olika så fick de för säkerhets skull också se en skrattande bebis i 1 minut. Ja. För att det skulle smitta av sig. Ja, det gör ju det. Ja. Och sen samma uppgift. Ta ett papper, gör något. Och vi kan se om det var någon skillnad. Kan vi måla på bordet? Vad sa du? Kan vi måla på bordet?
Och de här människorna, som ni säger, tänker helt utanför boxen. De tog saxen, de tog tejpen utanför gången. Då får man måla på bordet. Den här killen gjorde en banan med så här hemliga teckningar på baksidan som man kan få upptäcka, sa han. Någon skulptur, collage, de klippte och fixade. Det här är den enda så här vanliga teckningen, men den gjordes alltid med två eller tre färger i handen samtidigt. Jag hoppades att det skulle vara en liten skillnad, men jag har ingen aning om att jag hoppas att det framgår hur stor den här skillnaden är. Det här är vår hjärna en vanlig morgon, ritar en sol som alla andra i hela världen gör. Det här är vår hjärna efter två minuter av skrattande bebis. Men vänta, för ibland så är ju kontrasterna mellan dina exempel så stora liksom, så att man nästan tänker att det här måste vara riggat. Finns det någon annan faktor som kan ha påverkat dem? Jag har tänkt mycket på det. Och om det finns det så är det, har jag inte identifierat den. För att de fick, jag använde med flit exakt samma ord när jag pratade med dem, just för att det inte skulle vara någon skillnad. Saxarna och det låg på samma ställe. Jag var medvetet ambivalent. Ta varsitt papper, gör något. Här finns det pennor. Det var det enda jag sa. Jag pratade inte med dem om mentala tillstånd och så vidare. Jag sa bara, ni ska få se ett filmklipp först och sen ska vi göra det här. Så bevisligen så gör det enormt stor skillnad. Sen är det ju bara det att det kan ju vara lite jobbigt att gå omkring och säga, nu måste jag vara glad så jag blir smart. Positivt tänkande, nu ska vi vara lyckliga. Så där jättekul är det ju inte hela tiden. Men då är det skönt att veta att det kan räcka med ett YouTube-klipp med några skrattande barn. Eller som du var inne på, Peter, en penna mellan tänderna. För hjärnan är ju lite korkad ibland. Och sätter man en penna mellan tänderna så säger, oj, jag ler, jag kanske är glad. Och redan nu så börjar du trigga en lite högre serotoninnivå än vad du hade innan. För din hjärna tänker att, undrar om jag är glad, vi slår på för säkerhets skull. Och det bästa med det här exemplet då, om man ska säga så, det är att det väcker ju glädje hos andra. Alltså, vi börjar garva åt Peter. Sen tänker jag, i sociala sammanhang kanske inte det där är det mest eleganta man kan göra. Men det visar bara att ganska små medel för stora förändringar. Jag har skrivit ner vad jag ska säga. Jag bara undrar en sak. Vad kan vi ha för nytta och glädje av det här? Men som jag sa innan, eftersom du kommer vara bättre på problemlösning, du kommer tänka fler tankar samtidigt, du kommer lära dig snabbare, du kommer vara mer kreativ och du kommer vara glad. Allt det får man på köpet av det här. Vilket vi har sett beviset för. I finare sammanhang eller i viktiga sammanhang som till exempel politik så diskuteras det ofta. Kan man blanda in humor i debatten och kan man vara humoristisk och rolig? Och det här är ju liksom ingen forskning eller statistiskt, men du gör ett litet experiment och ser att det funkar. Och jag petar in en penna i örnen. Och jag blir glad. Och du blir glad och jag blir lite gladare. För där någonstans tror jag själva grejen att alla vill bli smartare och även gladare. Det är ju liksom en win-win-situation. Ja. Men att det anses inte fint. Nej, men jag håller med dig. Och jag skulle säga att det inte bara kultur, politik, utan i allmänhet så finns det en tradition av att när det är allvar och på riktigt, ja, då kan det ju inte vara glatt, för då är det trams. Men det här visar ju, och stöd av den riktiga forskningen, att det kanske är tvärtom. Det är just när det är lite glatt eller transit som vi har större möjlighet att vara effektiva och göra allvar. För det är då vi fungerar ännu bättre. Kör, förlåt. Du tog jag det. Ja. Din tur nu. Nej. Jag insisterar. Okej. Det blir så överväldigande. Hur ska man lägga upp strategin då? För att liksom nå till det här. För att man vill ju vara den där lite snabbare tanken. Lite bredare. Och då finns det massa saker man kan göra. Det ena är precis det vi var inne på. Jag tycker, skäms inte för att titta på gulliga katter och bebisar på YouTube. Det finns en anledning att de toppar listorna. Vi mår bra av det. Vi blir smarta av det. Faktiskt. Det är klart, om man bara tillbringar sig hela sin tillvaro med att titta på bebisar, det får ju vara en liten, men två minuter kan räcka. Sen kan det också handla om att ta tillvara på de här mikroögonblicken, för att vi har ju ofta tillfällen i tillvaron när vi mår lite extra bra. När man kanske kliver av bussen och märker att man får vårsolen i ögonen, kaffet smakar gott, man hör en bra låt i öronen. Att komma ihåg det och ta den sekunden till sig, för det får samma effekt. Så att inte liksom förneka de små positiva lägena också, utan att märka dem. Det där låter ju så sjukt bra. Förlåt, jag vill verkligen inte vara liksom motvallskärring eller sur. Men jag vill ändå veta liksom, hur ska jag komma? Man kan ju inte så fort man tycker att livet är lite knepigt sätta igång ett YouTube-klipp liksom, och bara Nej, men det är en början. Okej. Men varför inte egentligen? Nej, men
två minuter tar det en paus och man hittar en lista som man jobbar med och sen kanske... Ja, men sen är det ju så att det är klart att har man tunga grejer så behöver man ju hantera dem. Förstås. Det är ju någonting helt annat. Det här är kanske ett annat inslag. Ja, precis. Ja. När livet funkar okej så kan det här vara en strategi. Och det kanske är alltså... därför jag är så sjukt smart, för att jag får skratta så mycket åt dig hela månaderna. Alla misstag jag gör hela tiden. Men jag bjuder på dem. Men det är alltså på riktigt att det funkar om man bara vill... Hur länge? Det vet jag. Jag har inte gjort en studie själv, men det finns mätningar på det som noterar att folk som sitter så får samma nivå av serotonin som folk som skrattar på riktigt åt en film. Det är så konstigt. Enkelt. Sen tror jag mer på det till det, så att jag tror de andra i rummet har betydligt roligare. Men det är okej det också. Det är win-win. Henrik, tack så jättemycket för glädjande inspiration idag.